2017 gifte Patrik sig med kärleken Hanna Ekvall. Men de fick bara knappt 4 år som gifta innan hon tragiskt gick bort. Det var i februari 2021 som Hanna förlorade kampen mot bröstcancern. Hon blev bara 39 år gammal. Tillsammans fick paret dottern Tindra, och till familjen hör även Patricks dotter Vilma från en tidigare relation. Patrik Ekvall har öppenhjärtigt berättat om den svåra tiden efter fruns tragiska bortgång i en rad intervjuer. Han har även skrivit boken, En dag dog Hanna, alla andra dagar levde hon. I dokumentären, Livet efter dig, som sändes i påskas i TV4, berättade sportprofilen om familjens sorgeprocess. Han sa då att det har varit svårt att acceptera, och förstå, att Hanna är död. Jag tror att jag vaknar varje morgon med att tänka, har det hänt? Det är fortfarande så himla overkligt att Hanna inte finns här med oss, sa Ekvall i dokumentären. Han berättade även att Hannas livsglädje har spelat en avgörande roll i sorgeprocessen. Vi måste göra som Hanna gjorde, vi måste leva, sa Ekvall. Nu har det snart gått 2 år sedan familjen drabbades av den svåra förlusten. På nyårsafton publicerade Patrik en bild på sin dotter som tittar på fyrverkerier. I inlägget skrev Patrik om hur familjen tacklar sorgen. En dag, en vecka, en månad, 1 år i taget. Vi lever vidare, vi tar oss framåt och mår bättre för varje dag som går, skriver han och fortsätter. Så vi välkomnade 2023 och alla andra dagar framöver. Tack för all kärlek 2022, nu ser vi framåt, skriver han. Thank you.